Fyra raka förluster, sist i Allsvenskan, ett pressat läge och så ikväll 6-2 hemma mot Oskarshamn. Anders Karlsson, sportchef i Rögle, sätt ord på hur viktig den här segern var. Ja, den var oerhört skön. En stor lättnad tycker jag. Jag tycker att vi var värda att vinna idag. Jag tycker vår första period är magnifik. Varför vann ni då? Jag tror att vi gjorde de här små detaljerna som jag pratade om i spelet på ett mycket bra sätt. Vi åkte mycket skridsko, vi gick på mål och framförallt så hade vi folk på kassen som skymde deras målvakt och gjorde det svårt för att se pucken. Fyra raka torsk som vi sa. Har du känt av att det kom tidiga höstvindar i Skåne? Ja, de sa att det skulle vara varmt och skönt här nere, men det har blåst ganska kraftigt här. Nej, men vi har inte spelat bra heller och då ska det blåsa. Men vi är ett bra lag, vi ska inte ligga där vi ligger. Men nu gör vi så och då får man ta skit också. Vad har ni gjort bakom kulisserna? Hur har ni jobbat för att få rätsida på det här? Nej, men vi har ju pratat om detaljer, att vi ska göra detaljer på ett bra sätt. Vi ska fullfölja närkampen, vi ska ligga skottlinjen, vi ska gå in och skymma målvakten. Och vi ska ha mer fart på skridskorna. Vi har små detaljer i spelet som vi jobbar på. Du har varit med ett tag. Vad är viktigt att göra liksom, när det startar så här rossligt som du har gjort för er? Vad är viktigt att tänka på? Ja, viktigt är att vi får jobba med spelarna så att de får inte glömma bort att de är bra. Utan vi måste jobba med positiva. Det går inte att skälla på spelare när man förlorar fyra raka. Utan man måste jobba med det positiva. Man måste lyfta fram det som är bra och få dem att tro på sig själv igen. Vi har många spelare som har gjort bra saker hela vägen också. Fast vi har förlorat. Fast vi har fuskat lite grann på små detaljer. Och då serien är för bra för att vi ska kunna vinna då. Utan vi har ett ungt lag som behöver jobba som vi gjorde idag varje match för att vi ska vinna. Har det varit ett stukat lag du har sett i ögonen dagligdags liksom? Nej, jag tycker vi har haft en jättebra stämning i gruppen. Jag tycker det kändes som efter Malmö, även fast vi förlorade mot Malmö. Och då ska man komma ihåg att Malmö är ett väldigt bra lag också och spela på hemmaplan. Och jag tycker vi var värd poäng i den matchen. Jag tycker att det var lite orättvist resultatet. Så det kändes det som vi hade, vi tog den matchen med oss idag och killarna fortsatte på samma anda som vi spelade den matchen idag. Så att, det var väldigt skönt att se dem spela första perioden, för det var underbart. Har du vänt nu eller är det för tidigt att prata om det? Nej, det är nog för tidigt att prata om det. Utan vi måste göra så här varje kväll. Det här liksom, det går inte bara att göra så här på en match på hemmaplan och sen ta en dag ledigt. Utan vi måste jobba stenhårt varje match. Jobbar vi så här varje match, då kommer vi bli svårslagen. Men vi kommer fortfarande förlora matcher, men vi kommer vinna matcher också om vi jobbar så här. Anders har precis varit i Nordamerika och ja, vad har du gjort där egentligen? Jag åkte runt och tittade på ishockey och tittade på hockeyspelare och mycket för kommande år också. För Rögles räkning eller du har fortfarande gamla åtaganden mot Colorado? Nej, det är för Rögles räkning. Hittar du något spännande? Nej, det är mer för kommande. Man måste se spelare för att kunna veta när man kanske får en fråga om dem nästa år så kanske, eller senare under säsongen så kanske man måste veta vilka de är. Så att det är mer för att jag vill se spelare som eventuellt kommer på marknaden. Tack så mycket. Tack så mycket. Platsbyte i studion. Vi säger välkommen till Daniel Saar som gjorde två av Rögles sex mål i afton. Och hur mår man då? Ja, det är främst med en vinst. Det är otroligt skönt. Det var efterlängtat så det känns riktigt bra. Efter fyra raka förluster, kan du förklara för oss hur det kändes fem minuter innan ni gick ut på isen när ni satt i omklädningsrummet? Vi hade blivit en ganska bra känsla tycker jag från efter tredje perioden i Malmö. Vi har en riktigt bra tredje period tycker jag. Så det var en bra känsla fast vi har fyra raka förluster tycker jag. Mm. Men det är inte så ofta man ser en match som står 6-1 efter när halva matchen återstår. Framförallt känns det väldigt överraskande med tanke på hur ni har startat serien. Var ni lika chockade själva? Chockade vet jag inte. Vi visste att det skulle komma någon gång. Vi fortsatte att jobba vidare. Vi har ett väldigt bra lag och så jag vill inte säga att vi var chockade, men det är mer lättnad och sen vill det bara bygga vidare. Fyra raka förluster ändå och en dålig start på serien eller sist. Har det inte smugit sig in någon slags oro i det här laget? Oro vet jag inte, det är väl för tidigt för att det ska komma in tycker jag. Lite frustration har det klart varit efter varje match. Sen tycker jag, samtidigt när vi kommer nästa dag till hallen så är det glada med inner igen och det tror jag är väldigt viktigt.
Daniel, en av många unga spelare Rögle var mål- och poänglös efter två matcher. Jag tror inte du har skjutit skott på mål så långt. Sen har du lossnat lite grann. Fem matcher spelar nu, fyra mål har redan ramlat in. Det är väl en helt okej start, eller? Ja, det är skönt. Det börjar väl både tungt för mig och laget. Så det är skönt att det lossnar idag och går bättre och bättre. Din kedja också. Ni är ganska uppskrivna efter försäsongen när det stämde mycket. Sen kom du premiär i vägen och vad hände sen? Jag vet inte. Vi fastnade lite tycker jag. Vi kom inte till avslut och kom inte in på mål alls. Och det är svårt att säga vad felet var. Men det, samtidigt tycker jag vi har en bit kvar till det vi presterar nere i Schweiz. Även idag så tycker vi kan bättre. Var det en värdemätare på vad Rögle kan det här, eller? Ja, det var det. Det tycker jag. Sen tycker jag vi kan ännu bättre. Vi kan spela bättre i 60 minuter. Vi släpper till lite onödiga friläge och 2-1 till Maxwell, tycker jag. Mm. Det är en viktig säsong för många spelare. Daniel och Johansson har spelat JVM på hemmaplan i december. Hur känner du att du ligger i fas säsongsmässigt? Ja, det är så att säga. Det kommer bli oerhört tufft att få spela eller kriga till sig en plats där. Men chansen finns alltid, så det är bara att köra vidare. Du har börjat bra. Ja, absolut. Det har du gjort. Vi säger tack så mycket till Daniel och vi avrundar från Lindab Arena efter Rögles första vinst den här säsongen. På återseende.